Hej, hi, hello. Idag ska jag göra en viktig storytime. Det är mycket som ska tas igenom. Och det är en risk att jag måste bara fixa det här. Jag stör mig på det här jättemycket. Förlåt, men alltså... Så. Det är en risk att lägga upp den här videon. För han kanske börjar med det igen som jag kommer att prata om i den här videon. För som jag inte har följt oss så länge vet ju inte någonting om min... födelsepappa, min biologiska pappa. Han har näthatat oss jättemycket under hela mitt liv. Han har gjort en kanal och en blogg om våra YouTube-kanal. Och på YouTube-kanalen så liksom la han upp diss-videos om oss. Och sa jättetaskiga saker om både mig och Jules. Förlåt, jag har varit sjuk så att jag... Såhär, jag kan inte typ andas. På bloggen la han ut också diss-saker, alltså dumma saker om oss. Det är även bilder där på mig från när jag var jätteliten. Och det är för det första olagligt. Och sen så varför ska jag göra det? Han är en vuxen människa liksom. Har han ingen hjärna? Alltså det är fett töntigt att göra så som vuxen. Jag blir jättesur och jag tycker det är jättekonstigt. Han gjorde också personliga påhopp. Alltså han sa personliga saker som rör personliga livet. Vi, alltså jag och Jules, fick hans kanal nedstängd. För vi polisanmälde. Så det var inte han som tog ner den. Det var vi som fick den avstängd. Och det var ju för vi såklart jätteglada för. Men då tog det ju inte så länge innan han startade en blogg. Den har han dock inte förnyat. Den äger Jules & Issy domänen. Den heter typ www.julesandissy.com. Så han äger den domänen liksom. Men han har inte förnyat liksom månadsgrisimojsen. Så han kan inte... man kan kolla på bloggen. Det är det jag menar med risken. Om jag börjar lägga upp en video nu så här. Jag är jätteorolig faktiskt, men... så kanske han börjar igen. Och det orkar inte jag på riktigt. Han anklagar också Jules för PAS, Parental Alienation Syndrome, tror jag det är. Och det är så att hon har hjärntvättat alltså att hon har hjärntvättat mig till att hata honom. För det första, hur ska jag kunna gilla honom eller ens försöka och bry mig att göra det om man håller på så här hela livet? Liksom, varför ska jag ens göra det då? Alltså vad är det han vill liksom egentligen? Jag har aldrig fattat det. Det är ju liksom Jules som har hjärntvättat mig till att hata honom. Det är ju han som har fått mig att hata honom själv när han håller på så här. Det är liksom, jag kommer ju inte aldrig kunna tycka om honom när han håller på så här. Det är typ omöjligt. Och ja, men liksom, det är inte som att det har varit typ en månad när han håller på så här och sen slutat. Det är liksom hela livet. Och jag är 13 år. Så att hela livet liksom. Aldrig har han varit snäll en endaste gång. Han har liksom inte ens försökt. Han är alltid dum och han är alltid korkad i huvudet. Alltså han tänker inte. Det är det. Tycker han borde tänka för han är vuxen. Men tydligen så har det hänt något med dagens samhället. Så att vuxna tänker inte längre. Och... fast nej, han har gjort det hela tiden. Men ni fattar säkert vad jag menar. Ja, som sagt, hon har inte behövt hjärntvätta mig liksom. För att han har ju lyckats göra, få mig att hata honom hur lätt som helst själv, med tanke på hur han håller på. Så att, ja, det är bara hans fel och det vill han nog inte inse. Han är lite rädd för sanningen. Och det är nog kanske också därför han håller på så här. För att han kanske inte vågar inse att allt är typ hans fel. Det har liksom inte gjort någonting mot honom. Det är bara han som håller på. Sen där ett tag så tvingade kommunen mig att... nej, vänta. Det var mamma som bara, nej, nu ska du faktiskt försöka få kontakt med honom. Och det är det. Jules har försökt få kontakt med... eller försökt få mig att ta kontakt med honom. Men jag vill inte, för jag är jätterädd för honom. Jag var tvungen att videochatta med honom en gång i veckan. Alltså videochatta över Skype. Och alltså det var det värsta jag gjort i mitt liv. Han kollade inte ens på mig någonting. Och han var taskig. Han så här var typ stursk och typ så här bitchy typ. Och nej. Och det var bara helt enkelt lite alls kul. Och det enda han gjorde var att sätta upp och visa sina andra barn. Alltså han har tre andra barn också. Vilket... det är mina syskon då. Men jag ser inte dem som mina syskon, för att jag ser inte han som min pappa, då är inte de mina syskon heller. De har inte gjort mig någonting, men alltså ni fattar säkert. Det var en speciell dag. Han satt bara och visade upp sin nyfödda barn. Alltså jag blev så typ sur och bara, nej alltså varför ska vi ens videochatta om du inte ens pratar med mig? Så det gick jag till min mamma och bara, nej jag tänker inte videochatta med henne mer. Alltså jag blev skitsur, nej men jag tänker inte det. Så jag vägrade, jag typ sprang ut ur huset varje gång jag skulle videochatta. Till slut så sa kommunen bara, okej, du behöver inte videochatta med henne längre. För det var de som liksom anordnade det där. Så att, nej, jag slapp undan det. Det är jag glad för. Jag kommer aldrig mer göra om det igen, för att jag... och snart kan han inte göra någonting mot mig längre, för att om 5 år så är jag myndig. Okej, det är jättelänge, men ändå. Då kan han inte göra någonting längre.
en dag hade jag med en kompis, för att alla i klassen var så här nyfikna på vem är den här dumma pappan som du alltid pratar om och sånt här. Så en gång videochattade jag med honom med en kompis, och alltså jag minns inte vad han sa, men jag minns att alltså min kompis blev ledsen. Han var jättetaskig mot min kompis och mig, alltså det var helt sjukt. Jag blev jättesur. Och jag tror det var typ så här, under samma veva som han höll på med det där, att han bara satt och kollade på tv medan vi skulle videochatta. Dock blev jag bara glad över det, för jag ville inte videochatta med han. Men ändå, det är jättetaskigt. Vad ska jag ha på min kompis för liksom? Helt plötsligt en dag så skickade han polisen hem till oss och tog mitt pass. Alltså han drog in mitt pass. Han ville inte att jag skulle kunna få resa eller göra någonting. Det jag inte fattar vad han hur han tänkte då. Han ville ju gärna att jag skulle komma ner dit till Australien och hälsa på han. Men hur i hela friden ska jag kunna komma ner dit om jag inte har ett pass? Alltså det är det, han tänker verkligen inte alls. Ibland är jag till och med smartare. Och jag bara, alltså nej, vad håller du på med? Alltså för det första, varför ska han ta mitt pass? Det löser väl ingenting. Han ville liksom ha kontroll över mig så mycket. Han ville liksom se allt jag gjorde. Han ville inte att jag skulle få byta skola. Han ville inte att jag skulle kunna få adressändra. Jag kunde inte adressändra, byta skola eller någonting. Alltså jag kunde inte göra någonting typ, för han hade kontrollen över allting. Och det här var då medan fortfarande hade vårdnad över mig. Och sen ibland fick vi så här konstiga mejl. Bara så, varför skickar ni aldrig så här skolfoton på Isabelle och sånt där? Jag bara, men det är för att du har sagt att du inte vill ha det. Han bara, nej men vem, nej det har han inte alls gjort. Och sånt här skit. Och sen tänkte vi, snälla, okej, okay, vi skickar ett skolfoto på mig. Så då skickar vi ett skolfoto på mig. Och han fick på riktigt typ damp. Han ringde upp Jules bror. Alltså, han ringde upp Jules bror. Och bara fick typ damp på honom och skällde ut honom. Och bara, varför har ni skickat ett skolfoto? När har jag sagt att jag vill ha det? Man bara, typ för en vecka sedan. Alltså han var fett konstig. Vad har våran släkt och Jules bror med det här att göra? Undrar jag. Liksom, va? Och alltså, nej, det är bara det jag inte fattar. Hur tänker han? Ibland fattar jag verkligen inte ett skit om hur han tänker. Om han skulle vara min pappa, då skulle han inte göra såna här saker. Liksom, vad har jag gjort för att han ska hata mig så mycket? Och han har bett så här myndigheter stryka honom från faderskapet 3 gånger. Men eftersom han en gång har skrivit på det, så kan man aldrig skriva av det liksom. För han är ju min biologiska födelsepappa eller vad det heter. Och liksom, det kan man ju inte ändra. När man väl har strykit på det som man gjorde för jättelänge sedan, då kan man aldrig stryka av sig från det igen. Så han får skylla sig själv. Och han har jättemånga gånger mejlat Jules och sagt att han inte vill ha underhållsstöd för mig. Och att han skulle skaffa nya barn för att Jules skulle få mindre pengar. Men pengarna går inte ens till Jules, de går till mig. Det är han som betalar för det, så han betalar ju barnbidrag eller vad det är. Så de går ju inte dugg till Jules, de går ju till mig liksom. Så att vad, alltså, han vet ju typ inte ens vad han håller på med. Och det stör mig jättemycket. Man ska inte ens hålla på så här liksom, bara låt oss vara i fred typ. Jules försökte jättemånga gånger få så att det skulle funka, att han skulle bli avstruken från faderskapet eller vad det heter. Jag vet inte om det heter så. Men som sagt, eftersom att han en gång strukit på det, kan man inte stryka av sig från det. Och vad jag tycker om honom då? Jag tycker inte om honom alls. För om man, en riktig pappa skulle inte liksom snacka skit om ens dotter. Alltså jag, nej det är jättetaskigt. Och sen skulle han skulle inte liksom hoppa på våran YouTube-kanal och sånt där. Alltså, han skulle inte bry sig liksom. Då skulle han varit snäll och han skulle ha skickat bilder och han skulle ha kommit och hälsa på och sånt där. Han skulle vara snäll mot Jules också liksom, för min skull då. Men nej, det är han ju verkligen inte, så att jag har tappat hoppet. Alltså, jag bryr mig inte längre typ. Oftast så han drar in sina andra barn. Så här, ja men du har ju syskon här. Varför vill du inte komma och träffa dem? Och så här, för det första orkar åka ner till Australien för att träffa mina låtsas syskon. Jag ser dem inte som mina låtsas syskon för att alltså de är ju det, inte för att de har gjort någonting. Jag menar nog dum mot dem, för jag vet inte vem de är. Det är sjukt alltså. Varje gång jag hör ordet Australien, alltså jag älskar Australien, det är inte det. Jag har ju varit i Australien, men då tänker jag bara på han och så här. Det är så jobbigt att ha någonting från honom, att jag är ju, eftersom att han är från Australien, så blir inte jag helt svensk, alltså det har inte med det här att göra. Men jag blir påminn om det hela tiden, att varför skulle jag få en så dum pappa liksom, om ni fattar. För några år sedan så åkte vi till Australien för att vi hade sparat upp pengar till det jättelänge. Och vi åkte till Australien och jag tyckte det skulle vara jättekul där. Och det var kul, men jag tänkte hela tiden på att jag var jätterädd. Bara, tänk om han kommer och mörda mig när vi är här, för att vi bodde hos några kompisar och jag var så rädd att han hela tiden skulle komma till oss och mörda mig och
skada mig, typ skada Jules. Alltså jag var jätterädd, men det var kul också såklart att vara där. Och en gång, det var sjukt, han erbjöd sig att betala flera hundratusen för att vi skulle komma ner till Australien och hälsa på honom. Och då känner jag, han kan inte betala lite varje månad för mig. Men han kan betala typ flera hundra, eller typ så här jättemånga tusen, för att vi ska komma ner dit och bo på hotell och träffa honom. Och då tänker jag så här, var det något han hade planerat att göra mot oss då? Liksom, ni fattar. Tänk om han hade typ planerat att skala oss eller göra någonting mot oss. Det tänker jag. Så vi bara, nej, aldrig i livet, bye. Alltså, aldrig någonsin att jag hade åkt ner dit. För att det hade bara slutat illa, känner jag, med tanke på att det har ju hänt mycket så här, han har ju hotat oss och sånt genom livet och det är inte bra. Och det här med att han säger att Jules är pause, parental alienation, är att alltså han säger att hon har berättat saker om honom för mig, och det har hon. Men ibland är det faktiskt så att när det har varit tanter här, så här socialtanter och pratat, då har jag faktiskt tjuvlyssnat för att jag vill liksom veta. Så det är jag som har liksom, han har ju hotat mig personligen och sagt personliga saker till mig. Så det är han som har fått mig att hata honom. Jules har inte gjort ett enda dugg. Och han släpper aldrig det där med pass. Men det han måste fatta, det är att det är han som har gjort allting. Allting är hans fel. Jules har inte gjort ett enda dugg. Och det är inte hennes fel att han måste betala. Han strök på sig på faderskapet, och får han skylla sig själv, okej? Okay? Innan min mormor dog, hon var ju cancersjuk, och det har jag också gjort en storytime om. Då skickade han sms till henne och bara, är du inte död än, din gamla påse? Då igen det här med släkten. Vad har hans släkt gjort, eller vad har min släkt gjort honom? Liksom, vad har min mormor gjort honom någonsin? Och såklart så, det är ju, jag blir jätteledsen, för att man säger inte så. Det är en cancersjuk gammal dam, bara, är du inte död än, din gamla påse? Alltså, är han dum i huvudet på riktigt, alltså? Han är vuxen liksom. Och det här är också helt sjukt. Han sålde Jules hund, alltså Jules hund. Han sålde Jules hund och körde på hennes katt. Alltså, vem gör så på riktigt? På riktigt alltså. Och Jules bara, men alltså det var ju säkert inte meningen. Alla gör fel, hon tror gott om allihopa. Men man råkar inte sälja en hund och köra på katten. Alltså, va? Och varje gång han har varit och hälsat på oss här i Sverige, jag minns inte någon av gångerna för jag var svinliten, så han tagit med sig våra husnycklar så att han kan komma tillbaka och liksom komma in i huset. Och en gång tog han till och med sig Jules telefon, så hon fick åka till Arlanda fort som bara den och fick hjälpa polisen att stoppa honom i sista sekunden på riktigt. Och det är ju jätte, alltså vi har fått byta lås då, för han har ju liksom, det känns inte tryggt att han ska ha våra nycklar till vårt hus liksom. Han är liksom sjuk i huvudet. Han är ju på riktigt en psykopat, han vill att vi ska må dåligt. För annars hade han inte hållit på så här, för han ser att vi blir ledsna liksom. Jag blir inte så ledsen längre, jag blir bara sur och irriterad, bara, så kan han inte sluta på riktigt. För allt på riktigt är för att han måste betala lite varje månad för mig. Och han betalar inte alls mycket liksom, så att det är, Jag blir jättesur. Jag önskar bara att han kunde sluta. Det finns ju saker Jules varit med om innan jag föddes och när jag låg i magen och sånt där. Men det minns inte jag någonting av. Så att det här är liksom mer ur mitt perspektiv, hur jag minns saker och hur det har känts för mig och sånt där. Så ja, den här storytimen känns ändå bra. Det känns som att jag har gjort så bra, det här är nog det bästa jag kan göra, känns det som. Och för det är svårt att berätta också, liksom. Jag är verkligen inte bra på att förklara. Men hoppas ni den här storytimen var bra och att den liksom dög så att ni förstod. Ni får ha det jättebra, så hörs vi i nästa video.